MMOGA, your gaming specialist with killer prices. Jag har sett så många timmar under season. Jag tror Jevandes fick 7 stycken. Nu har vi fått 0. Så nu är det dags att få en. Kom igen, första paketet. Skip. Jag skojar inte ens. Det där var mitt för... Jag skojar inte ens. Herre, det där var legit mitt första paket. Alltså legit. Legit mitt första paket. Wow, Erkin. I mitt första paket. Första ägare, mycket går han för. Han går inte för något, men ändå, han säljer. Riktigt nice. Första team of the season. Första paketet. Första paketet får jag en team of the season. Erkin. Vad är Holsen? Andra paketet. Där får vi upp. Nu är vi tillbaks. Kom igen, en till nu efter Erkin. Och vi får Courtois, den här paketöppningen. Wow, redan 2 bra spelare på 3 paket. Kom igen, vi har fått Courtois och Erkin i våra 3 första paket. Kom igen. Och så, ja, vi får en så här engelsk medel mellan alla bra spelare. Det blir bra. Och nu är det dags att få en till bra. Kom igen. En till team of the season. Liso, han är dock inte dålig, men... Thiago 85 rated. Jag tror det har öppnat mitt 7:e paket eller något. Jag får Thiago. What? Vad är det med det här? Varför får jag så många nu och inte får någon innan? Mycket går han för. 95k, nu snackar vi. Han går och säljer väl inte, men skitsamma. Bara lägg upp Thiago. Vi har gått profit på den här paketöppningen. Kom igen. Kommer trean med. 3 timmar i season inom loppet av 150k Sanchez igen. Och Mangala, det är bara bra spelare. Känner på mig att här ligger Marcelo, den enda i team of the season som jag faktiskt behöver i mitt själva lag. Filipe Luis, en bra spelare, och han med också bra. Kom igen, där har vi. Jag känner på mig att det är någon över 10k nu. Och jag har helt rätt, en silver team of the season, min 3:e team of the season. Wow, jag fattar inte vad det var för fel. Igår han går för 65k, han är nästan extinkt också. Finns knappt någon på marknaden. Ta det där alltså. Nu känns det verkligen som att det är team of the season. Redan fått 3 stycken. Och det är bara andra dagen. Vi fick Matic. Jag vet inte hur mycket han går för. Han ser helt jävla sjuk ut, Matic. 500k. Herre. Vi fick 500k Matic. Vad är det för fel? Matic. Herre. Det här kan vara min bästa paketöppning. Ska jag inte ens. Kom igen, team of the season. Jag känner att den ligger här. Här har vi Van Dijk, min 5:e team of the season. Van Dijk, min 5:e. Jag vet inte hur mycket han går för, den pojken. 80k finns han på marknaden. Ja, det är givetvis att gör han det. Säljer inte. Jag bryr mig icke. 5 team of the season. Ja, det är det som är problemet. Den här spelar ju för fan inte in. Jag vet inte som vi fick med. Sista reaktionen nu. De här 3 var det jag fick på det här kontot. Sen, Van Dijk, Matic. Fick jag Erkin. En silver. Och någon mer, jag kommer inte ihåg. Så den är 6 timmar under season redan. Jag är taggad nu för 10 under season. Känns bra, okej. Skip. Så är det. Vi fick honom. Vi fick John Terry in form. Vilken start. Vilken stat för team of the season?